Nästa nummer. Nu blir jag lite seriös här. Men nästa nummer är tillägnat en man som brasserar runt i Sotos lokaler. En legendar. Han har nått över sin pensionsålder faktiskt. Men enligt mig är han nog den klokaste mattläraren på skolan. Här är Pistvakt och det här numret är för Olle Berglund. Och hårdaste gymnasieskolan i hela Norden. De kom till utbildningen, de kom till testen. Vissa kom för att söka kunskap, andra visste inte var de kom. Men alla stod under beskydd av en man vars rykte som blivits över hela världen, av alla dem vars liv han kallat åter från det komplexa talsystemets djupa dagar. Mannen var diplomteknisten och legenden av skolan. So sad.